På fredagar brukar jag tipsa om lite fotoböcker på Facebook. I den här filmen så har jag samlat de tipsen i en film. Kan du inte trycka på prenumerera ner? Det har betytt mycket för mig. Vill du ha chansen att få dagens boktips? Sitt kvar så förstår du vad du ska göra för att få chansen att få den. Veckans tips värmer lite extra mycket. Inte bara för att vi heter samma sak, utan för att han har betytt så himla mycket för svensk fotografi. Han tog emot priset som årets pressfotograf ur statsminister Olof Palmes hand. Året var 1982. Resten, det är som vi brukar säga svensk fotohistoria. 1987 släpper Lars Thunbjörk sin första bok han kallar Gränslösa bilder. Och det blir som ett avslut av hans svartvita period. Boken Landet utom sig kommer 1993 med en utställning på Hasselblad Center i Göteborg. Lars gjorde alla kopior själv och han kunde inte ana vilken succé detta skulle bli. Det är en utställning om svenskar, för svenskar, sa Lars själv. 1995 hängde den i New York och boken tillsammans med utställning är det projekt som uppmärksammats mest i Sverige någonsin. Boken Kontor kommer 2001 och Lars har svårt att komma in över allt han vill. New York Times backar upp och säger att han jobbar för dem. 2006 kommer boken I Love Borås, helt utan bokstäver i hela boken. Och så är det bilder från Borås där Lars föddes 1956. I april 2015 dör Lars Thunbjörk, 59 år gammal. 3 år efter det, 2018, kommer en retrospektiv bok med samma namn. Här finner du bilder från fler projekt han jobbat med. De man kallar Home eller Vinter, som han gjorde på uppdrag för Göteborgs-Posten. Eller från projektet The Mall. Eller från andra projekt från hela världen. Men också från Paris och från de tidiga åren. En bibel på många sätt. Det är faktiskt den här boken jag tänkte att jag skulle skänka bort. Skriv en kommentar här under i kommentarsfältet så ska jag lotta en vinnare av dem som har skrivit en kommentar. Och den jag drar vinner alltså den här boken. Ha en riktigt fin fredag så ses vi. Ja, här sitter jag och skriver alla namnen som ville vinna veckans bok. Här har jag de som har skrivit kommentarer för veckans bok. Ska vi se vem som vinner den. Och den som vinner veckans bok är ingen mindre än... Johanna Wallin. Tack så jättemycket. Stort grattis till dig. Hoppas den kommer väl till användning. Jag har någon bok till som jag ska låta ut. Så håll koll här på fredagarna så kanske du har chansen att vinna en framöver. Redan 1988 blev han årets fotograf, bara 23 år gammal, med den här kollektionen. Jag satt i Västerås och tänkte, wow, vilken fotograf. Jag kommer ihåg att jag tänkte när jag gick in i hissen första gången på Krusegatan att här har Per Anders stått. Idag så känner vi varandra ganska väl, men jag är fortfarande otroligt imponerad av hans bilder. Perfektion när det är som bäst. Per Anders gör tillsammans med sin fru Lotta matmagasinet Fool. Det är det finaste av magasin. Helt utan recept och med fotografiskt och designmässig perfektion. Jag älskar den. Den är så himla fin. Per Anders har också gjort en bok han kallar Eating with the Chefs. Där han åker runt och ser vad de kända kockarna äter innan kvällen börjar för dem. Det är också en himla fin bok såklart. Nu har det precis kommit ett nytt nummer av Fool med japanskt tema. Så fint såklart. Men jag tänker att jag inte visar någonting ur den utan du gör din egen beställning här. Där du också kan beställa tidigare nummer och andra böcker. Gör det är du snäll, stötta Fool. Okej, ett uppslag kan jag bjuda på då, snabbt. Jag minns att jag blev väldigt imponerad när den här boken kom. En svensk fotograf som håller en sån hög nivå genomgående hela tiden. Det gjorde mig riktigt glad faktiskt. Och lite imponerad också.
Det var Anders Hanssons fina bok Flykt som kom 2014 och gjorde mig riktigt glad alltså. Jag var imponerad som sagt av det jobb han lagt ner och under en så lång tid varit konsekvent i sitt berättarspråk. Det kändes internationellt på något vis. Han ställde i samma veva som boken släpptes också ut bilderna på Malmö museum. Och jag var där och gjorde en liten film om det hela och undrade var intresset kom ifrån. När jag var yngre så var jag väldigt intresserad av och tagen av förintelsen, inte minst, och konsekvenserna av andra världskriget. Och jag tror att det är någonting som har funnits med i bakhuvudet och det har suttit att intresset för människorna som drabbas av den här typen av konflikter. Nu i utställningen så är det skillnad. Det är olika hur mycket tid de olika delarna har fått. Vissa, ett reportage är gjort på en timme för att det var för farligt att vara kvar till exempel. Medan andra reportage där har jag kunnat jobba koncentrerat under en veckas tid. Och då är det ju givetvis mycket större material som man har varit tvungen att banta ner. Bilderna är komplexa. Mitt i sitt elände och de historier de berättar är det också vackert skildrat av Anders. Den balansgången är svår. Boken fyller nästan 200 sidor om ett viktigt ämne som fortfarande är väldigt aktuellt. Än idag. Får du chansen på text så tar du den, eller hur? Jag satt i baren i Colorado Springs i USA när telefonen ringde. Vattnet har gått och jag visste inte alls hur jag skulle göra eller reagera på det där samtalet. Jag skulle inte hinna hem, det förstod jag, och allt var på tok för tidigt. Som för alla föräldrar så förändras livet väldigt mycket när man får barn. Men jag tror faktiskt att jag förändras lite extra när min yngsta dotter Irma föddes med en extra kromosom. Sommaren var 2005 och jag var i Colorado Springs på en sportfotoworkshop. Så himla knasigt. Därför blir jag extra glad när jag får boken Revyresan, en resa där drömmar blir verklighet. Det är en bok med bilder av Henrik Hansson i Borlänge. Ett dokument av en teatergrupp, många med just Downs syndrom i ensemblen. Här får vi följa med både bakom och på scenen under deras resa. Det är en fin bok på 200 sidor med texter av Bo Gunnar Karlsson. Boken kom 2018. 8 år innan det kom en liknande bok som heter Shaken, något störd, om Glada Hudik-teatern med bilder av Johanna Syrén och texter av Petter Karlsson. Det är också en fin liten sak på nästan 200 sidor även den. Ha en riktigt fin fredag! Kolla vad som kom i brevlådan då! Jag vet att det inte är fredag och dags för boktips. Men jag bara måste flika in med de här två böckerna som kom i brevlådan alltså. Är det okej? Först ut är den här fina saken av unga Jonas Claesson som han kallar Svart album. Det är fågelbilder som han tagit. Men det är också en resa ur hans eget liv som han skildrar på ett spännande sätt. Genom fåglarna. Jonas fick precis pris i Wildlife Photographer of the Year i London. Han blev också ambassadör för Canon. Stort grattis Jonas. Gå in på Jonas hemsida och beställ ett ex du också. Sen kom också Anton Corbins nya pjäs Mood, eller Mode eller vad det nu heter. Det är en rejäl sak på 240 sidor och de flesta bilder är såklart fantastiska. Det är ju ändå Corbin. Men vad fyller boken egentligen för roll? Den hade behövt en strängare bildredaktör tror jag. Vi ses på fredag i vanlig ordning. Ha en fin vecka! Vill du ha chansen att vinna dagens boktips så sitt kvar och gullig så ska du se vad som krävs av dig för att få göra det. Idag snackar vi svensk fotografisk legend. Vad tror du om det? Det var här på Place Blanche, på det här kaféet, på Brasserie de Place Blanche, som jag träffade Nana. Och med genom Nana träffade jag också ett flertal andra transsexuella. Flera av dem som sen blev vännerna på Place Blanche. Jag lånar lite från filmen Till minnet av mig själv, som är gjord av Anders Birkeland och Bengt-Åke Kimbré. Hoppas det är okej. Okay. Sen har vi den här pjäsen som kom 2012 med mer eller mindre hela hans samling. Här finner du det mesta. Christer föddes 1918 i Stockholm men tillbringade stor del av sitt liv i Paris.
Han drev en fotoskola som alla de lite äldre fotograferna i Sverige har gått. Christer skrev också på vita lappar, små texter som en uppmaning till dig och mig. Eller till sig själv kanske. Kloka ord kallar han den, och den kom som bok 1997. Den är också fin tycker jag. Christer dog 2002. Där kan man läsa små texter som: slösa inte bort tid med att känna dig missförstådd. Eller: blunda och se. Eller varför inte: stekt potatis är lika med nej. Att skapa är att låta kaos och ordning byta plats. Och det är faktiskt den här senaste boken, Postscriptum, som jag tänkte att jag skulle skänka bort. Så är du sugen på den, skriv en kommentar här under, så ska jag lotta en vinnare av dem som har skrivit en kommentar. Så ska jag se till att vinnaren också får ett ex av den här boken såklart. Ha en fin fredag, så ses vi. Låt oss se vem som ska vinna veckans bok då. Jag har ju skrivit namnen på de som har skrivit kommentarer på Facebook för att vinna den här boken. Så tänkte jag att jag drar den nu, så ser vi vem som vinner. Och på lappen, och den som alltså vunnit det, läser jag: